Hur får jag min bebis att sova längre på morgonen? Ja, det är en av de vanligaste frågorna vi får på Babynaps. Och den här videon är för dig som också drömmer om sovmorgon. Jag heter Evelina Åkerberg och jag är sömncoach och grundare av appen Babynaps som hjälper dig att få bra rutiner för din bebis. Och bebisar över 4-5 månader någonstans, de är ofta naturligt morgonpigga. Så vad är egentligen för tidigt för att vakna? Ja, om det inte är så att vi frivilligt vill gå upp så räknar vi allt före klockan 6 som lite för tidigt att starta dagen. Och det hade ju varit jätteskönt om jag kunde ge dig ett rakt svar på varför din bebis vaknar tidigt. Men tyvärr är det inte så enkelt. Istället så finns det ett antal förklaringar och du behöver leka lite detektiv för att hitta vilka av dem som passar in på din bebis. Jag kommer därför ställa ett antal frågor och dina svar kommer troligtvis ge dig lösningen på varför din bebis vaknar tidigt. Och många av frågorna handlar om sömnen på dagen. Den påverkar nämligen nattens sömn mycket mer än vad man kan tro. Och lite oväntat kan till exempel en sen läggning ge en tidig morgon. Ja, innan du börjar, uteslut att din bebis är i en sömnregression. De kommer ju tätt de här första 2 åren och de kan tillfälligt göra att din bebis vaknar tidigt. Vi har en video bara om sömnregressioner så kika gärna på den. Men nu kör vi. Första frågan. Sover din bebis tillräckligt? Har du helt koll på det? Om inte eller om du tvekar, se till att skaffa dig koll. Om din bebis får för lite sömn så kan nämligen den tidiga starten på dagen förklaras av övertrötthet. Och det här är supervanligt. I vår app Babynaps så kan du enkelt registrera hur din bebis sover under 2-3 dygn och se om du når upp till den rekommenderade mängden sömn. Och när du har registrerat sömnen under ett par dygn så är det dags att utvärdera. Och om din bebis skulle falla utanför rekommendationen, se till direkt att hen får mer sömn. Följ sömnschemat i Babynaps noggrant och under en period kan du behöva hjälpa din bebis att somna. Till exempel genom att vagga i famnen eller låta din bebis sova i en rullande vagn. Om din bebis ligger inom rekommendationen men kanske i nederkanten så hittar du troligtvis svaret där på varför hen vaknar tidigt. Se till att få in mer sömn under dagen. Om din bebis hamnar i mitten eller i överkanten av rekommendationen så är övertrötthet troligtvis inte anledningen till att din bebis vaknar tidigt. Om din bebis ligger i överkanten och mycket av sömnen hamnar på dagen så kan det istället vara så att din bebis får för mycket sömn. Då kan du testa att korta ner sovstunderna till rekommendationen i Babynaps under en period. Nästa fråga som hänger ihop med det här, följer du ett sömnschema? Timingen av dagens sömn är nämligen superviktig, återigen för att din bebis inte ska bli övertrött. I Babynaps så får du ett personligt sömnschema för din bebis så att du vet exakt när hen ska sova under dagen. Så pricka in alla dagens sovstunder vid rätt tid och var extra noga med 2 saker. Pricka in den sista sovstunden i rätt tid och se till att den blir rätt längd. Det är nämligen viktigt att vakenfönstret innan läggningen blir precis rätt. Och blir det för långt så kan det påverka när din bebis vaknar på morgonen. Se alltså till att din bebis somnar i tid vid sovstunden och väck om hen sover för länge. Kolla i Babynaps så att du vet precis hur lång den här sovstunden ska vara. Och den andra grejen du ska se upp med är att du hittar rätt tid för läggningen. Den bör hamna någonstans mellan 18:30 och 20. Och nu när du har fört en sömndagbok under ett par dygn så vet du ju också när din bebis brukar somna för kvällen. Stämmer det med sömnschemat i Babynaps? Annars justera om det behövs. Och du ska då starta med din nappningsrutin ungefär 30-40 minuter innan läggdags. Nästa fråga. Har du det helt mörkt i sovrummet? Det här är ju en klassiker. Bara en liten ljusstrimma kan göra att det blir omöjligt för din bebis att somna om hen vaknar typ runt 5-tiden.
Sovrummet ska alltså vara så mörkt att du inte kan se handen framför dig. Så håll det mörkt och svalt och använd gärna white noise. Om din bebis skulle vakna, gå inte upp förrän du känner att du absolut måste. Ligg kvar, var tråkig och låt din bebis roa sig själv bredvid dig. Om du går upp så förstärker du den här vanan att vakna tidigt. Ny fråga. Kan din bebis somna utan hjälp från dig vid läggningen? Det är nämligen extra svårt för din bebis att somna om hen vaknar mellan sömncyklerna framåt morgontimmarna. Och det beror på att melatoninproduktionen för din bebis sjunker framåt morgonen. Och det går ju såklart också hand i hand med ett minskat sömntryck för din bebis. Med andra ord så kommer det krävas extra mycket då för att din bebis ska lyckas somna om. Det är helt enkelt så att hen inte är så trött efter många timmars sömn. Så det gör det lättare att vakna till mellan sömncyklerna och lite svårare att somna om. Så det ställer höga krav på din bebis att hen ska kunna somna om självständigt. För vad är grunden till att kunna somna om? Jo, det är ju den här kunskapen att man kan somna självständigt. Och du hittar en hel video om det här med att somna självständigt, om det är någonting som du och din bebis behöver träna på. Nästa fråga. Är din bebis hungrig? Ja, som fortsättning på tidigare fråga så är det förstås extra svårt att somna om man vaknar till och så känner man sig lite hungrig. Och det är inte ovanligt att bebisar under 6 månader är hungriga vid morgontimmarna. Så det kan fortsätta upp till 7-8 månader tills din bebis börjar äta riktig mat. Men någonstans runt mellan 4 och 6 månader brukar man säga att bebisar klarar sig utan mat på natten. Och för yngre bebisar så kan en dream feed på kvällen göra att hen håller sig mätt längre. Och ge annars gröt på kvällen. Men om du misstänker att det är genuin hunger som gör att din bebis vaknar, amma eller ge flaskan och se om hen somnar om. Om de kommer till ro direkt, njut av det och fasa ut den här sista nattmaten lite längre fram. Och sista frågan, förstärker du en negativ dygnsrytm? Om du har fått koll på att din bebis sover tillräckligt mycket under dygnet och att ni följer då till punkt och pricka BabyNap sömnschema, för det är viktigt att börja där, så är den här grejen något att fundera på. Kan det vara så att du förstärker en negativ dygnsrytm med dagens sovtider? För bebisar ska ju gärna sova 12 timmar på natten, vilket innebär en läggningstid runt 17 om din bebis har vaknat redan klockan 5. Och det blir ju inte hållbart i längden. Då kan du använda BabyNaps för att skjuta alla dagens sovtider framåt. Så börja med att sätta dagens vakna tid en halvtimme senare än din bebis faktiskt har vaknat. Alltså 5:30 om din bebis vaknade klockan 5. Några dagar senare så sätter du vakna tiden klockan 6 och sen 6:30. Då förstärker du en mer positiv dygnsrytm. Din bebis vaknar runt 6:30 och ska lägga sig runt 18:30 till 19. Där var vi i mål med alla frågorna. Så för att sammanfatta så ska du få koll på att din bebis sover tillräckligt mycket. Att hen sover vid rätt tider på dygnet. Att det är mörkt och svalt i sovrummet. Att din bebis kan somna självständigt. Att din bebis inte är hungrig. Och slutligen att du förstärker en positiv dygnsrytm. Ja, det var allt för idag. Hoppas att du hittar svaren när du leker detektiv. Lycka till och sov så gott.